Då så är jag äntligen tillbaka i fredagssoffan. Känns ju jättegott att vara tillbaka. Det är alltid så när man går ut och man får bli utmanad på andra platser. Men nu är jag tillbaka och jag har en gäst här, Camilla Christensen. Välkommen. Tackar så mycket. Ja, jag jobbar ju på stadskansliet och det gör du också. Jajamän, det gör jag. Ja. Och du har jobbat i kommunen inte så länge, va? Nej, det här är jag inne på mitt femte år. Ja, du var inom näringslivet innan? Ja, jag jobbade på ett företag som en koncern, Hanuel. Ja, och är det stor skillnad? De pratar ju alltid om skillnader mellan kommun och näringsliv. Det enda skillnaden som jag tycker det är ju att man jobbar här mot medborgare, politiker och... Ja, och tjänstemän. Ja. I företag så jobbar man ju mot kund. Ja, just det. Ja. Det är en politikerstyrd organisation. Ja, och där finns ju en del skillnader, ja, naturligtvis. Du, berätta om ditt jobb. Vad gör du här på Stadskansliet? Jag är ju assistent på Stadskansliet och har ganska många olika roller i den tjänsten. Bland annat så servar jag ju Stadskansliet med boka resor. Ja, det kan precis egentligen vara vad som helst. Man kommer ofta. Säg det du inte gör. Säg det jag inte gör, precis. Jag har även ärende till fullmäktige med förtroendevalda. De som politiker som hoppar av och på. Sekreterare i representationskommittén, Bråstads representationskommitté. Där jobbar jag mycket med värdskap i middagar. Det kan vara gåvor, det kan vara flaggning, våra officiella flaggstänger. Det kan vara interiör i till exempel stadshushallen, i vår stadshustrappa om det skulle infalla några frågor där. Mm. Vad är det roligaste med jobbet då? Det roligaste jobbet är nog att det är så olika saker. Jag vet, när jag kommer hit på morgonen så vet jag, jag tror mig veta vad jag ska göra, men det blir aldrig riktigt så, utan det är så omväxlande. Mm. Det är det roligaste. Ja. Det är många som säger det om sina jobb, att det är just omväxlingen som precis. Är det roliga. Liksom. Så får jag ju möta många olika människor. Jag får ju möta många, träffa folk från olika förvaltningar, bolagen. Jag får också träffa medborgare. Kommer ju också hit ibland. Och du jobbar en del med kommunalråden också, va? Vi det får ett schema varje vecka med var de är och sådana här. Jag är ju sekreterare åt dem också, men absolut inte med att ha med politiken. Utan det var sammansätta deras schema, det kan vara boka deras resor. Ja, egentligen kan det vara precis vad som helst. Det de ber mig om, det gör jag. Ja, just det. De har ju politiska sekreterare. Det är faktiskt män alla fyra just nu. Ja, precis. Det är lite spännande. Ja. Ur det här jämställdhetsperspektivet. Ja. Då, liksom. Ja. Ja. En vanlig vecka kan innehålla det mesta då. Det här jobbet med representationskommittén, det är ju lite spännande. Då. Kan du berätta någonting mer? Vilka personer ingår i representationskommittén? Det är presidiet i kommunstyrelsen. Ja. Och det är presidiet i fullmäktige. Och så är det kommunchefen. Och så är det jag då. Och det är kommunfullmäktiges ordförande Per-Olof Hög som är ordförande. Kommittén. Okej. Okay. Och vad gör nu denna kommitté då? Vi träffas, vi har möten en gång i månaden och handlägger frågor. Vi får in ansökningar om till exempel om man vill att Bråstad ska stå som värd för en lunch eller middag. Okej, och värd för, kan det vara någon kongress som är i stan tillfälligt? Det kan vara kongress, ja, precis. Det kan vara SM-tävlingar. Ja. Det kan vara invigning. Ja, just det. Av något slag. Ja, just det. Ja, lite sådana då. Lite sådana, ja, olika precis. Olika sammanhang där då. Och då planerar ni här. Och ett sånt här, vi har ju haft kungabesök och grejer. Ja. Då var du med också, va? Ja. Ja, det är en lång planering, eller hur? Ja, det var, hur planerar man en sån? Från det att vi visste att de skulle komma. Så jag har för mig att det var i mars-april 2011 och så tog det ju fram till att besöket kom i stånd då. 2012 eller? Nej, det var 1 september 2011. De här. Okay, det tog ett halvår i princip då. Ja. Och det var hittills den största utmaningen jag haft, ska jag säga. Ja, berätta. Du har massa hemligheter så du kan avslöja till våra tittare naturligtvis. Jag kommer inte avslöja några hemligheter för det är...
lite sekretess måste man ha när man har sådana besök. Så du menar att det ingår i jobbet att ha lite hemligheter? Ja, när det gäller den biten så kommer jag inte avslöja något. My lips are sealed. Yes. Okej. Okay. Ja, men det här besöket, det var väl spännande. Och då var du med och satt du med och käkade med kungen och drottningen? Ja, också? Det gjorde jag. Jag är alltid med i om man väljer att ha representationer. Särskilt här i stadshuset då. Ja, just det. Och i det fallet var jag också med. Jag var med hela dagen och jag var med och styrde upp om någon schemat så att säga. Ja, så till att det funkade under dagen. Det är ju kul jobb. Det låter som jättetrevligt. Det var jättekul. Jag brukar säga att egentligen minns jag inte så mycket av den dagen. För jag var så fokuserad på att allting skulle fungera. Utan det kom i efterhand. Ja, det säger alltid Göran också. När han, efter sändningen. Han kommer inte ihåg mycket vad vi har sagt. Men han har bara sett till att det funkar. Liksom. Ja. Ja. Du, vad är det på gång här nu då? Det närmsta vi har nu, det är 24 mars, då ska vi ha uppvaktning för mästare som ungdomar och är det svenska mästare, som bor precis i Borås. Ja, precis, och tillhör klubbar i Borås. Ja. Som hade något Och det har vi varje år? Ja, det har vi varje år. Återkommande. Jajamän. Så och är det något, det kommer nu redan i mars eller? Ja. Så den börjar vi alltid planera i januari och har hjälp av en man som har jobbat i Borås stad innan. Ja. Men som hjälper mig med lister. Ja. Vilka som har vunnit något mästerskap under föregående år. Under året då. Så, precis. Ja, just, 2013 då. Ja. Precis. Och sen så har vi något... Vi har väl något annat som... Det är väl nya svenskarna? Ja, precis. Och jag har ganska nyligen fått... Jag ber ju skattemyndigheten om hjälp att få veta vilka det är som är nya svenska medborgare för 2013. Så de uppvaktningen kommer vi ha i juni. Ja, det brukar vara i samband med nationaldagen och så här. Eller ja, där omkring, ja, precis. Ja. Och så har vi vänortsbesök också. Ja, det har vi. I år så är det Borås tur att vara värdar för vänortsbesök. Och då kommer ju Molde, Norge, Mikkeli, Finland och Vejle, Danmark. Kan vi hälsa till dem? Ja, hej! Hej på er allihopa! Hej. Och det är ju en... har jag ju inte... En sån planering har jag ju inte gjort. För de kommer ju vara här. Ja, är det en massa studiebesök och så här då? Ja, eller hur lägger man upp det? Vi har valt att utgå från temat 2025, visionen. Okay. Och det har vi valt ut. Vi tar ansvar för barn och ungdomar. Och vi möts i Borås. Och ekologisk, både lokalt och globalt hållbarhet. Ja, just det. Så där är vi mitt uppe i planeringen. Vi har kommit ganska långt måste jag säga. Men så håller jag just nu på och letar efter underhållning. Ja, behöver tips där. Jag har tips på underhållning precis. För ja. det nordiska samarbetet. Ja, här då, ja. Exakt. Har du någon person som du skulle vilja se som gäst här i Skulpturstaden Borås? Oj, ja. Jag har egentligen inte funderat så mycket på det. Men jag skulle ju... det skulle vara kul att få träffa prinsessan Victoria. Ja, just det. Faktiskt. Ja, just det. Ja. Ja, men det hade varit roligt. Det får ju vi se till att ta hit Victoria. Ja, på något sätt. Jag tänkte säga det att vilken av de här gästerna som du har mött under de 5 åren är det som har satt sig fast speciellt mycket? Det kanske låter tjatigt, men det är nog kungabesöket. Ja, det är det. Det är något speciellt. Liksom. Ja, precis. Ja. Ja, vi drar mot vårt slut här. Du jobbar ju med värdskapet. Mm. Och jag ska drista mig till att visa den här boken som du har på ditt skrivbord eller på ditt natthusbord. Den är på mitt skrivbord och jag ska definitivt läsa den. För även om jag tycker att vi är duktiga på värdskapet så tycker jag att vi kan bli bättre. Absolut. Ständiga förbättringar har vi ett ständigt arbete i Borås stad. Så att, ja, precis. Den här Jan Gunnarsson har vi kört på Dialogforum, alla cheferna. Ja. Har vi kört den och jag tror det var uppskattat just den gången. Mm. Och jag tror det är en bra bok att läsa. Så det är ett lästips till er allihop. Ja. Så att, ja, vad säger vi avslutningsvis? Har du något som jag har glömt att fråga dig? Man kan prata mycket om mitt jobb. Ja, vi kan ju fylla 8 minuter till. Ja, precis. Men ja,
Jag ser ju att det är strålande sol här ute. Jajamän. Så att det blir en fin helg. Och du har ingen representation i helgen då? Ingen representation i helgen. Då kan jag ta det lugnt. Koppla av. Ja. Ja. Tusen tack Camilla för att du kom till fredagssoffan. Ja. Och tack ska ni ha för att ni tittade. Ja.